Ja, Sverige spelar mot Elfenbenskusten första matchen för året. Första matchen på januari-turnén. Svår match, är det bra eller dåligt? Det beror på hur man ser det. Det är ju väldigt kul för de här unga, ganska oprövande spelarna att få ett sånt här motstånd. Det är ju världsspelare allihop egentligen. Så att det är häftigt. Men också väldigt tufft att möta ett sånt starkt lag när man inte har några själv etablerade spelare runt omkring sig. Man kommer direkt från 2 månader i vissa fall vila. Inga fotbollsmatcher sedan oktober-november. Så att det är klart att timing och sånt finns inte. Då möter man spelare som spelar Premier League, Serie A och spanska ligan. Det är tufft. Vad tror du att en eventuell stor förlust här kan påverka liksom, individer i laget? Jag tror inte det spelar så stor roll idag faktiskt ändå. Det här, individuellt så är det här ett läger där träningarna är viktiga, där det gäller att visa hamren framförallt vad man kan. Och ett resultat idag, jag tror alla har ju den här inställningen som tonen vi har nu, att det är tufft motstånd och det kan bli ett ras. Så därför tror jag inte att det, om det skulle bli så, är någon större fara. Däremot, om man gör en bra matchresultat så kan man höja sig. Och inför säsongen, det vet jag av erfarenhet, när man gör en bra januari-turné, att man känner sig starkare efter sådana matcher. Så att det kan bli en väldigt positiv effekt för spelarna. Vad vill du som expert se från Sverige i den här matchen ikväll? Så jag tycker Hamrén har ju rätt i det han säger, att de här turnéerna är viktiga för framspelare, att de visar det här Hamrén brukar säga, att de fram med bröstet och visar sin shining. Och det är klart man vill se de här unga spelarna ta för sig. Det är vissa positioner i landslaget som börjar att där det börjar se lite tungt ut för riktiga landslaget så att säga, och där är platser. Ytterbackspositionerna, målvaktspositionen bakom Isaksson, där har jag inte riktigt hittat någon klar andra målvakt nu. Robin Olsen, det är intressant att se. Mittfältet också, där är också lite osäkert med spelare med Elm borta, Kim Kjellström, de kommer inte hålla på i all evighet, så att det finns en del positioner som jag tycker är intressanta. Är det några spelare i den här truppen som du liksom hoppas få se extra mycket av? Du nämnde Robin Olsen, är det några längre fram i banan? Ja, mycket imponerad av Kiese Thelin förra året, både i Malmö FF och i U21-landslaget, och även tyckte jag faktiskt när han spelade i, han fick ju vara med mot Frankrike där nere i Marseille och gjorde en absolut godkänd match där. Så att han tror jag är en spelartyp som Hamrén har i tankarna att ta med nu till kvalet också i vår. Sen så vill man ju, jag tycker ju om att se offensiv ytterbacka. Emil Kraft, Augustinsson, de är jag spänd på att se hur de tar sig an. Gervinho bland annat och kanske kan försöka komma i sin offensiva rider. Ja, de är ju framförallt intresserade.